2. Kör! Snabb start ifrån favoriten nummer 6, Emerald Island, som är på väg att ta hand om ledningen. Galopp för nummer 4, Tony Barroso. 6, Emerald Island där i ledningen. Sedan 5, Vanquish och 1, King of Sand. Som fjärde sedan nummer 3, Gibraltar. Favoriten 6, Emerald Island leder. 500 meter, 14,1. Diskvalificerad nummer 4, Tony Barroso, Dante Colgjini. Vi har haft galopp också för 10, Laugh and a Half. 6, Emerald Island, före 5, Vanquish, 1, King of Sand. Först häst i andra spår, nummer 3, Gibraltar. Sedan följer 8, Black Hawk Face och 2, Ilex PR. Avslutar jag sedan 9, Rosie the Riveter och nummer 12, Value for Money. Men leder gör favoriten 6, Emerald Island. Kommer upp till varvningen på 1.15,9. Har någon längd ner till nummer 5, Vanquish. Första häst i andra spår, 3, Gibraltar. Invändigt är 1, King of Sand. Sedan 8, Black Hawk Face och 2, Ilex PR. Avslutar jag 9, Rosie the Riveter och nummer 12, Value for Money. Då är det galopp för nummer 9, Rosie the Riveter. 6, Emerald Island är i ledning med 5, Vanquish i rygg. Diskvalificerad nummer 9, Rosie the Riveter, Max Karlsson. 6, Emerald Island med 3, Gibraltar snett på utsidan. I rygg på ledan 5, Vanquish. Andra par utvändigt 2, Ilex PR. Sedan nummer 1, King of Sand, som utvändigt tar 12, Value for Money. Avslutade gör nummer 8, Black Hawk Face. 900 meter återstår. Där framme har vi nummer 6, Emerald Island och 3, Gibraltar. Före 5, Vanquish och 2, Ilex PR. I tredje par 1, King of Sand, 12, Value for Money. Och där bakom nummer 8, Black Hawk Face, som nu börjar ett avancemang i tredje spår. Snabbt fram då, nummer 8, Black Hawk Face. Leder ju 6, Emerald Island. Når 2000 meter på 1.15,9. 6, Emerald Island leder utvändigt 3, Gibraltar. I tredje spår nummer 8, Black Hawk Face. Sedan 5, Vanquish, 1, King of Sand, 2, Ilex PR, 12, Value for Money. Men det är 6, Emerald Island, som leder mitt i sista kurvan med 3, Gibraltar utvändigt. I tredje spår 8, Black Hawk Face. I rygg på ledan finns 5, Vanquish, 5, ST nummer 1, King of Sand. 6, Emerald Island, 3, Gibraltar, 8, Black Hawk Face när hästarna når upploppet. Leder gör 6, Emerald Island, 6, Emerald Island, 3, Gibraltar, så kommer också 8, Black Hawk Face. Allt jämt nummer 6, Emerald Island före 3, Gibraltar. Nummer 6, Emerald Island.